Ja då, då var det matchdag och här kommer vi köra en liten onsdagskannan special på en lördag. Fått en förfrågan från Baskerliga från Vinslöv, kan man ju för fan inte säga nej. Jack och Cola, pris, brorsan har köpt ingredienserna, så gratis, femma, betyg, smak. Ja, det går hem i alla väder, femma, solklar femma, kalla på potential. Femma. Tre poäng ikväll. Kanna på, kanna på.